Hallå allihopa och välkomna till lite GTA. Idag har jag med mig Pats. Tjena tjena. Tjena tjena. Eller DJ Pats. Jajamän. Det är ju Sovi Race, Bugge. Ja, se hur detta går. Ja. Jag hoppas att vi inte ska åka på de där vind... Vad heter det? Vindsnurren, känner man så? Vindsnurr, vindturbin, jag vet inte riktigt vad man kallar dem. Här kommer du. Ja, jag gillar inte kurvor med så mycket folk och kontakt. Aj, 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 aj. Jag var redan snurrad. Mm. Kul. Och jag är nästan sist. Jag... Vad händer med våg? Ah, akta på er! Oh, jävla whip! Jaha, vindsnurrarna går upp här tror jag på vägen, eller? Oh, whipet exploderar. Nej, men flit... Hej, Krimma. Hej. Men Keski, for fuck's sake. Jesper, flytta på dig. Hallå! Sluta putta mig, for fuck's sake. Då gick jag kaos och race. Alltså det här med att ha kontakt på såna här banor när man är så många, det brukar inte sluta så bra. Åh, folk flyger överallt! Oj, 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 oj. Det är bara hålla in gasen och hoppas på det bästa, typ. Ungefär. Oj, nu råkar jag snurra någon. Det var inte meningen. Åh, tjena, Prima. Det... Åh, oh, gud, Santo. Jävlar, var det flyger folk överallt. Ja. Men, du behöver inte putta mig. Soffan och lock, eller det är inte tungt. Softis ligger etta. Ja, folk har fuckat det. Eller om Softis med det, han det vet jag inte. Mm. Ja, men vad är det där för stolpe? Det var en liten, liten stubbe som du tittar upp på. Den ska jag klart köra in. Ja, jag plockar alla lyxsoppa som fanns. Nice. Det var Gandalf Baggins som hade gjort en race förresten. Det sa jag nog. Nej. Oj, jag vilket hopp. Han brukar kunna göra ganska bra race faktiskt. Ja, men han hade trattiga race. Mm. Det här var nog att du tar dem mer trattiga. Ser jag till att det inte exploderar här? Oh. Kör in i det svarta rör när du... Yes. Leder det vita då hem igen? Bra fråga. Ja. Hur går det för dig då? Du ligger trea. Se på fan. Ja, jajamän. Åh, oh, där snurrar folk. Håll lite på snurra i rör. Nej, det bara går dåligt. Nej, jag gjorde det. Fuck, jag snurrar när jag vann då. Vart ligger du någonstans? Ja, den ligger med en sjunde plats då. Okej. Okay. Precis bakom vingen. Yes. Han snurrar i rören. Jag vill också snurra, men jag fuckar alltid upp det, så att, nej. Det är ju det. Shit. Akta det vita, det är jättemycket skit här i. Jo, här var det buskar och grejer. Nej, Totte! Ah, jag vill inte köra in i dig. Så, nu spinner det vita röret här. Jaha, nu ska vi... Ja, precis. Ja. Åh, oh, det var... Vi testar snurr runt. Fan om jag fuckar upp den. Oh. Ja, vi kör två gånger, det får duga. Ja. Nu har någon kört fel här. Talberg, du kör fel håll. Han kör in med bitar här. Jaha. Ja. Oj, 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 oj. Hur långt var det här racet egentligen? Sju... Det går jag på sladdför. Men gasa bilen. Ja, 24 av 28 checkpoints, nu börjar... Ja, det gick så ofta sin. Ja, 26 av 28. Kan jag ta den på en tredje plats? Snurra inte. Kom igen. Ja, jag börjar ju med en stabil tredje plats i alla fall. Ja, det är bra. Ja, det funkar ju. Jag kan inte köra bilen. Kör in i allt och ingenting. Se vart är du någonstans där. Jag försöker köreboosta här då, utan att sladda. Du var inte så långt efter den då. Nej. Vi tar en paus och är strax tillbaka. Jajamän. Då var vi tillbaka. Ett race som Sneaky hade gjort. Det stod att det fanns några buggar, så att vi får se om vi stod på de där buggarna. Förhoppningsvis lyckas vi undvika dem hyfsat bra i alla fall. Ja.
Woho, object completed. Det är contact på igen alltså. Alltså första kurvan när det är contact på, det brukar... Oj, sorry. Oj. Bromsa inte framför mig. Men vad händer? Sluta putta på mig. Åh jäklar, där flög någon. Okej, hej. Men... Oj, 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 så ni kör. Jo. Totte. Vad du sysslar med? Så är det ojädrar vilket rör. Ja. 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 Detta blir kul. YouTube tycker om rör. Det blir så jävla bra kvalitet där inne. Ja, fast det är sådana här är det ju dumt. Men... Är det? Ja, det är de andra som är värre i va? Ja. De är färgglad. Ja. Och där, men vad står ni här för? Ni ska ju gå och köra bil eller? Stod och tog en fika mitt i röret. Kom igen, upp, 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 upp. Kom igen, bil. Det kommer jag knappt upp för att de såg... Kaskis nu de är på riktigt. Kan jag få röta upp bil, fan? Tack. Där var ett hål. Brons, kom inte nära mig nu. Tack. Men Halmar, vingen, vad gör ni? Oh! Kan jag... Nej, okej. Okay. Halmar, låt mig vara för fuck's sake. Skalman, kom igen. Hallå. Upp, upp. Nu kommer de köra på mig säkert. Fuck, jag får ingen flow i röret alltså. Ah! Oj, oj. Jag gör typ 5 barrels här. Mm. Gött, från 3 till 9. 8. Mm. Kul alltså. Brukar kunna bli så ibland. Jag ligger 12, ja. Vad Totte? Vad var det där? Ja, Totte. Ja, att jag rattade det där är helt otroligt då. Alltså när jag säger Totte, jag tänker på någon så här tecknad figur typ. Ja, lilla Totte. Jag vet inte. Totte. Det är det boosta. Vi är folk överallt här, fan. Ja, hur många är vi egentligen? Vi är 15. Då, va? Mm. Ja. Och jag ligger 12, det är fan inte bra så krimat. Fan. Du får ta och stappa upp lite nu här. Ja, jag har inte kommit igång riktigt. Åh, vad de här rören var konstiga. Alltså? Ja, de går lite hit och dit och här och var. Mm. Alltså jag tycker ju om sådana rör när det är flow i dem, att du bara behöver köra. Alltså inte så, vissa rör, de vrider sig innan man hinner reagera liksom. Mm, de här var... Lite flow ibland, man inte alltid. Ja. Och han var där gick Våkan och Whippet in i mål och... Fanken. Var inte jättelångt race eller? Nej, det, fan, det var ju 7 kilometer tror jag det var. Ja. Sån där. Jag lär ju inte in och ta ikapp någon om inte Maja framför mig. Helmer krockar. Har det när klockan börjat han eller? Japp. Ja. Se, vart är du någonstans då? Ja, ja, jo, jag är klar. Är du det? Ja. Ja, det är gött. Då har vi en paus igen då. Då är vi tillbaka. Med ett non-contact race. Ja. Det var för man skulle ha det. Det var stod det någon att det var läskiga all rights och shit. Det var stod det. All rights and pipes. Mm. Antar att det är ett tratt race på G. Japp. Vad hette han som hade gjort det? Jag glömmer bort. Jag läste det nyss, men jag har fortfarande glömt bort. Kappes, Keppes, vad var han hette? Ja, någonting sånt där. Oj! Racet heter Cirkus, vi får se. Okej, okay, åkte ner med bakdelen i röret. Oho! Jag landade på den här vad fan? Gröna grejer. Jag kommer explodera. Okay. Oh. Vad var det här då? Kan jag få åka rakt fram? Tack. Jag klarar det. Jag gled baklänges hela röret. Ja, jag började med att landa på den här gröna grejen längst upp. Ja. Åh, jävlar! Nu är det Skalman. Fuck! Upp! Kan jag få komma upp från Skalman? Det tar ju sån tid, alltså. Kom igen! Nu kommer jag aldrig kappa mig, fan också. Jag låg 3. Åh, vad är det här? Något rör. Vadå? Det var ett hål mitt i röret. Ja. Det... Jag lyckades undvika det. Ja, det gjorde inte jag. Hålla full gas här, tror jag. Vilket nionde plats av fanken. Oh shit. Ska jag vinkla bilen. Inte explodera. Bra. Oj, vad är det här för någon stor ramp nu?
Nu kommer du på en platå efter den. Du får vinkla. Okej. Okay. Ja. Oh. Det känns som jag kommer flyga över en checkpoint, eller? Nej. Perfekt. Nice. Vad i hela frida var det där? Det går inte så bra för dig, känner jag. Nej, det går åt pipsning. Nej men, alltså det där... jag har sån tur just nu. Vad gör du? Ja men jag glider och snurrar runt och jag kommer perfekt ändå, jag vet inte. Okej. Okay. Och det där gick inte så bra, men... Shit, vad fritt, vilka rör. Ja. Jag känner att det var bra att det var någon kontakt. Ja, jag åker bak länge så det tror jag blir bra. Lap 2. Vem är framför mig i bocken? Ja. Man blir ju inte förvånad. Fast var det ingen wallride ändå som det stod, utan det var ju bara massa rör. Ja, någon loop. Eller vad kallar man den där som vinklar sig? Nej, men inte ner på gröna. Ja, man kan kalla det... Så ofta det exploderar. Det är bra. Jag kommer också explodera, tror jag. Det är bra. Kom igen. Jag klarar det här. Jag springer så är det här. Ja. Det här racet får ju... Nej, men varför går jag på sladd för? Där kom Bok. Ja, Bok måste ha... exploderat han också. Alltså? Ja. Jag ligger en massa folk i röret. Låt mig passera. Är det du som? Nej, det var Keski som stod här. Kan jag komma ikapp, lilla botten? Leder du, eller? Ja, jag ligger 3. Okej, okay, ja, men det går ju ändå bra för dig, då. Ja, nu ska vi inte jinxa det här, va? Nej. Kan ha de tid att sitta och skriva i chatten nu? Hålla gett upp eller något sånt. Kan vara så, faktiskt. Jag vet inte. Kan jag landa på checkpointet? Yes, jag fick den. Perfekt. Kan du vägen? Va? Hur tar man den här bra egentligen? Man måste ju komma... Sådär, det där var ju perfekt. Duktig kan man. Det var ju gudsvart här röret. Va? Det var ju gudsvart här röret. Ja, precis. Nej, men krimma. Gör det. Oh, shit. Alltså det skulle man ju inte göra. Jag går baklänges här då. Det blev en andra plats i alla fall. Trevligt, trevligt. Precis bakom bocken. Kommer du på femte plats här? Alltså? Ja. Är du inne i mål eller hinner jag späcka dig? Nej, jag är i mål, ja. Ja, då tar vi en till paus då. Kommer vi tillbaka strax. Nu ska vi köra lite motorcykel. Se hur detta går. Det är kontakt på, ja. Ja. Fick Björn Sanchez för mig och för dig. Jajamän. Det är en sån så... liten crossbana typ så. Ja, kanske bra fäste. Här är det bara hålla in gasen. Jag tänker bara hålla in gasen och hoppas på det bästa när det är så mycket folk. Jag åker på alla typ. Det går inte att undvika att krocka med de här alltså. När det är så här trångt. Och... Wokan kör Shotar. Ja, frågan är hur bra de är här. Mm. Precis, jag släpper på han. Det är någon bati som kör på mig. Gillar inte det. Och skälla på. Ja, nej, jag åker fel. Ja, man kan åka på två ställen där, va? Ja. Oj, jäklar. Jag åkte lite långt där. Det hoppar så förbaskat här. Mm-hmm. Kom igen. Ja. Valla lite räcket. Det är inte så lätt att styra när det är så här. Nej, det studsar ju så extremt här. Mm, jo. Oj. Är det trafik på också? Nice. Det var någon som flög ut på... Vad heter det? Vägen. Jaha. Tre barnen på riktigt. Okej. Okay. Där ser man. Ja. Vad händer med folket? Jag ligger 2 helt plus. Det är ingen aning det. Vart leder du någonstans? Jag leder. Jaså. Varför tog alla vägen? Jag bara helt plötsligt står i 2 bara, va? Jag har ingen aning. Jag såg att Wokka missade en checkpoint, men mer än det vet du fan. Åh, gjorde han det? Japp. Eller fan stod stilla och höll på att snurra runt när jag kom och körde förbi oss. Ja,
han missar tåget. Ja, men sluta guppa. Kom igen, Sanchez. Gasa. Visa att krossen är bäst. Ja, jag tror det här var ganska bra val faktiskt. Ja, verkar som det. Han har ju bra fjädring kontra sporthojen också. Ja, jo, precis. De var jättejobbiga att köra. Hur långt före ligger du då? Jag är 7 sekunder före, tror jag. Mm, okay. 6-7. Så jag tycker att vi kan behålla det avståndet. Du tycker du, va? Jag tycker du kan bromsa in. Vi missar en checkpoint. Ja! Kom igen! Nej, men vem kommer du puttas för? Så, Våkan. Nej, nu är det precis i arslet på mig. Våk kör du rakt in i mig, vad håller han på med? Kan inte ni fortsätta köra in i varandra? Nej, alltså jag föredrar att inte köra in i varandra. Det gör inte jag alltså. Eller med dig kan jag ju putta lite på mig. Nej, inte mig. Jag tycker att du kan låta mig vinna istället. Nej, men Bok, sluta komma in. Nej, men hör. Varför kommer han ikapp mig för? För att han har snabbare hår. Ja, jo, men. Jag vet inte. Jag tycker inte om när han kommer ikapp. Nej, det gör inte jag va? Nope. Kom igen. Börjar bli lite nervös faktiskt. Hur långt är det kvar? 22:38. Ja, inte jättelångt kvar, men jag vet att ni inte är långt bakom Haller. Mm-hmm. Han drar ifrån mig, alltså jag fattar inte. Hur kan han dra ifrån mig så där lätt? Jag fattar inte. Den där vingen fick Fagio. Vad fick du, va? Fagio-moppen. Jaha. Jag var van precis. Hej, vingen! Boja! Did you pass, går du vinner? Jajamän. Oj, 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 oj. Jag kommer fick en tredje plats i alla fall. Även fast Bok drog om mig och gjorde mig ledsen ögat. Men det brukar han. Alltså. Ja. Men det får räcka för idag. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Vill ni se mer gött av får ni jättegärna lämna en like och en liten kommentar. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!